en hjärnskada. Han är i koma. Och när han vaknar till liv så åker han till ett helt annat liv med den hjärnskadan. Och han, den här killen, hade lovat att gifta sig med henne. Han stod för sitt ord och det är precis det det handlar om. Det är precis det den här låten handlar om. What a words med Chris Medina! I was